We'll be right back.
Goddagens. Äntligen lite fredag. Dags för lite RPG. Tjoff. Dags för lite RPG. Vi har spelat lite RPG också. På vägen hit. Vi står på 2999 timmar RPG. Det är inte så tokigt. Det blir lite småfirande här sen när vi når 3000. Den här är laddad. Det blir en liten slunk i alla fall. 3000. Det är bara en nästan en tredjedel till 10 000 nu. Ja, det känns som det var ganska nöjligen vi var på 2 000, men det var ju ett tag sedan. Vi rullar igång Wild Arms här, ska vi se. Jäkligt fint med fredag. Nu ska vi njuta av Wild Arms introt här också. Så Wild Arms fick äran, eller kommer att få äran, att ta oss över 3000 nu då. Bara justera volymen. Pumpar upp volymen ganska rejält här när vi hör lyssna på introt. Och så kastas vi in i High Chaparral här liksom. Det är också ganska fint. En fin övergång där. Okej. Okay. Vad står vi på i spelet här nu? 38, vad står det här uppe egentligen? 38 är vi, eller är det 36? 36
enligt den klockan. Men vad är det i in-game-tider? Senaste saven är 26:33. Vi är i Adelheid. Vi får se, det kanske blir att vi får... Vi har ju en film som vi brukar spela när vi klarar av RPG-spel. Jag tror att vi är värda att kolla på den idag sen, när vi når 3000. Lite film blir det sen. Här ska vi se, vi letar väl efter en av dem som var i den här mystiska gilden på den västra ön. Flyttade sig till den här byn. Så vi ska leta upp den snubben nu. Vi kan hela upp våran magi här. Men när vi... Det spelet som tog oss över 1000 timmar, det var väl Chrono Trigger tror jag. Jag tror att vi tajmade in Chrono Trigger där. 2000 timmar, vilket spel var det? Var det Chrono Cross? Nej, Chrono Cross spelade vi senare va? Eller? Vilket var 2000 timmars spelet? Eller var det då vi körde Treasure of the Rudras en andra gång? Jag minns inte riktigt. Tårtan var fin. Det blir ingen tårta idag riktigt. Jag drog inte igång något riktigt sånt stort spektakel idag. I och med att man vet inte om grannarna kommer att hålla på eller inte. Men jag tror att de är ganska lugna nu. Ruins in the Outer Ocean. Passing Dream Chasers. Dream Chasers say that they saw an object fall from the sky and land in the inner sea. Ja, det är ett återkommande tema att grannarna för oväsen här. Mina grannar renoverar. Och är det inte den ena grannen så är det den andra. Jag tror att vi stötte på grannarnas oljud någon av första gångerna i alla fall när vi spelade spelet Lord of the Rings på Super Nintendo. När vi sprang runt i grottorna där i... Vad heter grottorna? Vad heter grottan och berget i Lord of the Rings? Ja, vi sprang runt där inne i alla fall och så hörde vi hur det började borras. Moria heter det, Moria. Började det borras. Så att där, det var där Boromir skapades kan man säga. Det måste vara Boromir som håller på. Passande nog när vi spelade ett spel med Boromir. Här uppe har vi Emma. Labbet. Labbet var vi förra gången, så labbet har vi hittat. Här har vi grejer. Ska vi... Den är ganska bra nu. Vi skulle kunna göra den starkare, om vi har råd. 15 000. Så det är ju ganska bra. Vi använder den ofta. Vi lockar ju med den och så drar vi iväg alla missilerna liksom. Jag tror det är värt det. Vi kör. Vi kör.
är dyrt men värt. Hellre Boromir än Boromir, ja. Boromir har vi inte hört på streamen, som tur är. Major Cuthbert har vi här. Vi donerar 500, det gör vi. I have organized the Adelheid Restoration Committee to oversee the reconstruction. Tom har fixat taken, okej. Okay. Men han som kom hit då från gilden, var håller han hus? Vi kollar här uppe också. Alltså, it is better to heal yourself with magic than to see this doctor. Okay. Är det han som är guildmannen? Nej. Ja, de här har vi pratat med innan. Those who passed away will never be able to see the recovery of our town. Mm. Swordsman. Vi provar. Nej, vi hade ingen. Engineer Tom. Eller är det bara ut, va? Han kanske inte är något, han som är från gilden. Eller är han uppe i, här uppe kanske? Nej, kollar vi upp i slottet. Oops. Just det, den här musiken som påminner lite om... vad heter det? Dragon. Bahamut Lagoon. Okej, ingenting här. Har vi, kan vi, kan vi köra duplikator? Det kan vi, vad finns det här? Crest. Secret sign. Crest.
präst. Okej, okay, vi kan bygga en himla massa magier nu då. En himla massa magier. Men jag tror inte vi kommer hitta han, guildmannen här. Jag har ingen aning om vad han är. Vi sticker ut härifrån, tror jag. Fast i och för sig, om han är någonstans så är han väl här uppe. Vi tar ett varv här. Saberummet tar jag för mig. Med linkdockan. Känns fortfarande som att den, undrar om inte den är något. Eller om den är någon liten easter egg på något sätt. Knugens rum, va? Tomt. Nej, vi drar ut härifrån. Grattis, pappa Demos. Easter egg, ja just det. Ska vi se. Jag tror inte vi hittar så mycket mer här. Om det inte var svärdgubben där nere. Men jag tror att vi har pratat med svärdgubben innan. Nej, nu kommer han springa ut ur stan här. Om inte vi krockar en gubbe. Nej, det gör vi inte. In igen. Svärdgubben kan förmodligen lära oss en skill. Eller kan vi... Ja, nu testar. Där vi nog det ändå. Vi testar. Vi har aldrig testat den här. There is a soul in everything that exists. Jack en ny specialare på gång. Nej, är det två gubbar? Advanced Magic. Ah, han är från gilden tror jag. Han har inte varit där innan. Det där är guildmannen. Då behöver vi inte åka ut till ön för att, till guildön för att bygga avancerade magier. Då bygger vi. Vi gjorde ju detta förra gången, men nu har vi fem stycken till, så vi kan ju fylla på. En Earth Magic kan ju vara fin. Eyebreak, okej. Okay. Sen har vi... Vi kör en sån här Anti-Magic Field. Anti-Magic.
Sen har vi bomb counterattack. Guard using a dummy. Testa. Dummy doll. Två stycken till. Seal in banner area. Den vet vi inte vad ni är. Lower HP and ability. Vi kör den. Banish. Vi kan ju ta den här. Vi vet inte vad den gör riktigt, men vi tar den. Man förseglar i en... Vad betyder den ens? Seal in banned area. Area group. Det kan även vara en stor säl i ett bannat område, men det tror jag inte. Det hade varit fint. Säl i bannat område. Kör sälen. High prison, okej. Okay. High fängelset. Man stänger in sälen i high fängelset liksom. Någon förra gången i spelet pratade om att det finns något ställe med Guardians, alltså där de gamla Guardiansarna finns eller något sånt. Gammalt Guardians-ställe. De kallar det något annat. Guardian Lords någonting. Men vi vet inte riktigt var det kan finnas. Guardian Lords. Men nu har vi en teleportmagi också, om vi vill flyga runt. Och vi lärde oss att båten följer med teleporten, så att båten kan vi inte slarva bort. Den följer med oss. Teleport. Forest Mound, vilken var det? Vi skulle ju kunna teleportera oss runt till byarna och se vad som händer. Baskar, det var väl indianbyn va? Indianerna. Vi börjar med Baskar. Vi är i... Bara så vi inte slarvar bort oss själva här. Vi är i Adelheide. Vi kör till Baskar. Det fanns någon hubding här som brukade drömma konstiga drömmar. The rings of time space is a doorway to other dimensions. No one has been able to open it. Det är väl de här elvpyramiderna. The chief saw the future of Filgaia in his dreams. I wonder where the sacred land of the Guardians he spoke of is located. Sacred lands, det kanske är det vi ska leta efter. Ja, just det, apropå hövding. Ja, jag har följt den här loggsoppan. Med frullarna som ska byta ut sin logga. Som var så katastrofalt dålig och misslyckad så att man tvingades backa från bytandet. Den fick så mycket kritik så de fick backa efter en och en halv dag. Nu kommer det nog bli en bättre logga utav det. I heard that the chief had another dream. I hope it's a good one. Var är chefen? Efter det han med hunden.
The light that has been forgotten is waiting among our people. The power that is derived from courage is the power to conquer the past. Is the essence of the inner revolution. The power to protect the precious is the power of love. The powers of love and courage are the powers of the west wind. West wind. Västerut kanske. The hope for tomorrow. The belief in possibilities is the power of hope. The great flapping wings of Zephyr will ultimately open for Gaia's future. Vi kanske ska västerut. Alltså, jag har ju följt den här loggskandalen, eller vad man nu ska kalla det, loggsoppan, med lite skräckblandad förtjusning liksom, eftersom jag håller på den, jag håller ju på det laget. Den där loggan som presenterades var ju katastrofal liksom. Jag förstår inte vad de har gjort. Hur kan man misslyckas så fatalt? Det är lite fascinerande faktiskt. Men bra att den skrotas och att det kommer fram något riktigt istället. Jag tror alltså, jag är inget grafiskt geni, men jag tror nog att jag hade kunnat knoppa ihop en bättre. Jag tror det. Det är väl... Ja, det är ju något... Vad heter det? Någon reklambyrå som har varit inblandad, eller flera. Om jag förstår det rätt. Men sen vet man inte. Sen har ju själva... Föreningen har ju som... beställt det på något sätt. Man vet ju inte vad de har haft för dialog riktigt. De kanske har sagt liksom, okej, ta fram en logga med de här orden, nyckelorden liksom. Och så har de som ska utföra jobbet liksom gått på det och inte haft någon slags verklighetsförankring. Det kan ju ha varit att de som utförde det gjorde ett riktigt kastjobb. Eller att de som beställde det, inte beställde rätt, så att säga. Någonting har ju fallerat helt. Men liksom, när man... Nu ska inte fastna i den här loggan för mycket, men... Alltså, när man ser den här loggan första gången, bara poff, ser den. Den ser ju inte, det finns ju inte någonting som ser bra ut med den. Någon måste ju på vägen ha insett att nej, men det här ser ju för jäkligt ut. Okej, så chiefen, men jag ska analysera hans dröm igen här bara. The light that has been forgotten is awaiting among our people. The west wind. Menar han västerut? Han talar i gåtor den här. De har vi pratat med. Okej, så om vi går ut här nu. Eller, vi går till Saven först. Jag är ganska övertygad om att det kommer att bli något sånt sen med loggan. Det kommer att bli en variant utav de äldre loggorna. Lite mer klassisk symbol.
Okej. Vi är alltså här västerut. Man pratar om en västlig vind. Ska vi ta båten västerut då? Vad händer västerut egentligen? Vi kollar där. Bergskedjan, det här har vi inte varit tror jag. Här kommer vi inte ens i land. Där är det något. Eller, jo, vi har nog varit där inne förresten. Frölunda Cowboys. Ja. Anledningen till att den där indiansymbolen kom till var ju för att alla elitserienlagen bytte ju vid något tillfälle där på 90-talet var det va? Eller när var det? 90. Alla bytte till NHL-ifierade loggor på något sätt. Och om jag förstod rätt så övervägde Frölunda att byta till någon slags cowboy-symbol redan då. Men det blev en indian. Och sen tog ju de flesta andra klubbarna sitt förnuft till fånga och bytte tillbaka ganska snabbt efter det. Men Frölunda fastnade tyvärr kvar i sin indian. Tycker jag. Var är vi någonstans egentligen? Här är någon form av udde. Här har vi nog aldrig varit. Jo, här har vi seglat in. Här fanns det en flaskpost. Där kommer vi inte in ens. Vi har varit på andra sidan men aldrig här. Help! I'm in the secret black magic lab of the demons. Svartmagikerlabbet. Det är nog det demonlabbet de pratar om på västra sidan av kartan. Svartmagikerlabbet. I mean an experiment with a large dark crystal. Så där har vi varit. Så kan vi åka in här då. Här kan vi gå i land. Jag ska bara se vad finns det här. Oh, en katobrepas. Sån har vi inte sett innan. Vad är en, eller har vi det? Katobrepas, det låter. Vi har stött på något liknande. Katobrepas har vi stött på i något spel. Är det samma namn här? Eller liknande namn? Jag ska googla den här. Är det en riktig mytologisk varelse? Att då brepas. Katobrepas. Afrikansk mytologi. A mythical creature believed to exist in Africa. It is possible that early European explorers merely misidentified water buffalo or warthogs
for this monster. Så vattenbufflar och vildsvin blandade de ihop, eller trodde att det var en katoblepas, ett katoblepas monster. Hur stark är den då? Onda ögat anfaller med. Ah, jäkla laseröga. Som gör noll. Okej. Okay. Ska vi se. Jack har väl en specialare på gång. Två specialare. Ja just det, han har en sån här bakdel. Han ser ut som en haj ungefär nästan. Speciala. Jag fick ganska mycket experience och pengar för. Okej, jag ville kolla vad som fanns här. Wandering Island. Stay on this path, you will come across a place called the Sacred Region. There is a lake that keeps any dream chasers from going there. Så här är ju något mystiskt. Sacred Land, kan det vara där? Sacred... vad heter de? Guardians finns, Guardian Lords. Sacred Land. Jag ska bara titta in. Jag tror att vi ska undersöka runt lite till innan vi verkligen dedikerar i den här grottan. Vad är det här för katter? Tjena, det är Maxterion. Katoblepas var väl en stad, om jag inte minns fel. Katoblepas. Var det i Chrono Cross Katoblepas? Ett spel som vi spelade hyfsat nyligen i alla fall, tror jag. Katoblepas. Jag får med att det var en stad som hette så. Sugen på att springa upp här. Ska vi... Ja, vi fortsätter upp en bit till då. Vi har en save. Vi har inte gjort så mycket emellan här. Kan vi... oss över här. Glory of Heracles kanske? Katoblepas. Mm. Kan det ha varit? Wyvern. Hur stark är den här?
satt den. Okej. En instadödare attack eller vad då? Magnum Fang. Shockfang attack. En shock attack. Den var inte så tokig. Gömmer sig här inne. Die Fighter och Mian. Testar vi den här också. Soulbreaker, okej. Verkar också vara en stark attack. Bäst att hela upp lite ifall vi stöter på något farligt här. Fatal attack. Här egentligen. Ja, det såg ut som Soulbreaker instadödar fienden. Jag antar att det är något som inte funkar på bossar. Ser man inte det på timern här, men vi är 15 minuter från 3000 timmar. Vi är nära 3000 timmar. En Sioux poncho. På tal om indianer. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det där. Sioux. Hur uttalar man det där? Sioux-indianerna låter ju inte rätt. Sio. Sox. Nej. Poncho, ska vi se. So. Bara so alltså. So. Thank you.
till Crest. Kör vi den. En morot. Här är nog inget mer. Nej, den ledde bara runt där. Tyska. Jag läste tyska 2 år i gymnasiet, tror jag. Eller var det 1 år? 2 år kanske. Knappt godkänt. Men jag fick godkänt i alla fall. Status vi har på oss nu då. Okej, där är en grotta. Dit ska vi kanske sen. Vi kan kolla först om det finns några fler kistor här. Upp mot grottan. Där kan man nog hoppa. Där är en save. Vad finns det här nere innan vi hoppar ner? Här, vi går dit. En liten save. Såg vi något ljus där framme? Kommer vi fram till Sacred Land? Wandering Isle. På andra sidan, ja. Finns det något här? Där har vi något. Den kommer vi inte heller till. Kan man gå till den här då? Isolated Guild. Bygger en magi.
Bomb counter kan vi bygga. Vi kör. Men vi såg ju någonting här. Han i början av grottan sa att något vatten hindrar er, eller hindrar Dream Chasers från att nå någonting. Visst sa han det. Det måste ju vara det här han menar. Sådana här ställen har vi sett tidigare i spelet, men då har man behövt den här golemen för att vandra över, så att någonting tyder ju på att vi ska ha en golem här. Och hur tusan får vi tag i en golem vet vi inte. Vi drar tillbaka här, men då vet vi att här finns något. Det kanske är den där... det kanske är där... Guardian-lordarna finns, så att säga. Det var Sacred Land som är där. Då har vi ändå hittat någonting här. Men vi behöver förmodligen våran golem då. Och utforska vidare. Så missar alla. Vänta lite där, vänta. Vad är det som händer? Kan vi fly? Nej. Okej då. Nej. Men vad är det här nu då? Så han instadödar oss med den där. Ska jag testa att instadöda honom då? Nej, så åker vi på det. Stå upp. Men vi kan ju inte göra något mot den. Vi kunde fly. Ah, svettigt. Så Jack överlevde två Deathwing, eller vad var det? Där har vi en grej vi inte har tagit. En röd jacka. Den ska vi ha. En röd jacka. Hur hittar vi tillbaka här nu då?
Nej, den missar. Nej, nej. Okej, okay, de träffar. Miss. Träffa. Livsfarliga de här fienderna. De är livsfarliga. Nej, men nu gick vi runt i cirkel här igen, tror jag. Poison är inte så farlig. Men, vänta nu. Var vi här? Ja, det var vi, va? Jag håller ett öga på klockan också där. Jag ska bara se om vi kan nå en punkt här. Vi kör en till. Fjärde gången helt. Nej. Stå upp. Ah. Gamma Ray. Du måste lyckas fly nu. Du måste fly.
Nej, det går inte. Vi har fastnat i vinkelvolten. Ja, vi kör tills vi dör här. Alltså... Ja, brassa på med de här då, om vi ens får chansen. Brassa på med kanonerna! Svettig jäkla fight. Svettig fight. Så blir bra. Har vi något här? Den kan vi köra. Ding ding. Ring, klocka ring. Vi är uppe i en timme idag ungefär. Det tar oss upp på 3000 timmar. 3000 timmar. Vi uppdaterar klockan där. Vi brukar göra det mellan, eller när vi håller på att runda av, men vi kan skriva det nu för att komma upp i 3000 nu. Timmar på det här spelet. 3000 timmar. Vilket är lite halvgalet. Vi ska se. Så. 3000 timmar. 100 många timmar RGG det har blivit också. 3000 timmar. Wild Arms tog oss alltså över. Eller tog oss upp på 3000. Det har blivit några RPG-spel på vägen här nu. Det här är det, om vi tittar i statistiken lite. Det här är det 80:e RPG-spelet som vi håller på med nu. 80 stycken. När vi började med detta, och jag började spela Shadowrun och blev lite sugen på RPG-spel, så körde jag Tales of Phantasia. Och vad heter det? Star Ocean, minns jag. Star Ocean. När jag hade spelat 3-4 spel där så tänkte jag att okej, men då kör vi några till. Så började jag skriva upp hur många vi hade klarat av. Då tänkte jag att det kommer ju kännas mäktigt när vi har klarat 10 spel. Tänk när vi har klarat 10 spel. Nu är vi uppe i 80 stycken. Det är inte så långt, inte liksom. Vi börjar ju faktiskt ha en rimlig chans att nå 100 spel snart. Det är inte så långt. 100 RPG är inte så tokigt. Jag tror jag. 3000 timmar. Det är ju ganska mycket. Jag tror man kan nog komma upp i 3000 ganska snabbt om man bara spelar ett. Om man nöter på ett spel liksom. Något spel som man slöspelar lite då och då. Men i RPG-timmar är det ganska mycket. Um,
Ingen tårta idag, men vi kan ju fira med lite... Vi kan fira med lite Fernet kan vi göra. Det är ändå fredag. Jag har inte druckit Fernet sedan början av det här året, tror jag. Någon gång i början av året kanske. Eller nej, det är ju nytt år nu förresten. Tusan. Någon gång i början av förra året menar jag. Någon gång i början av förra året. Tar och häller upp en liten slurk. Jag tror att det doftar ungefär som om man tänker att man har i RPG-sammanhang här. Vi har en Ancient Cave som i Lyfia 2 till exempel. Eller ett Ancient Tower eller vad det heter i Tales of Phantasia. 100 våningar, du ska ta dig ner längst ner i Ancient Cave. Längst ner i Ancient Cave. Var beredda allihop. 6x12 är 84. Tackar. Nej, 76. Eller kanske prenumerationsgåva. Strunt i det. Klara. Färdiga. Låt den rulla. Gå. 10, 9, 8, 7, 7, 8, nej, fasen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. Raketuppskjutning. Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Oh, okej. Nu händer allt på samma gång. Var beredda allihop. 6 gånger 12 är 84. Nej, lyssna, 76. Jag tror ni hörde i bakgrunden. Kanske... Glassbilen kommer också. Runt det. Glassbilen firar 3000. Klara. Färdiga. Gå. 10, 9, 8, 7. De är punktliga. Jag ringde 8, dem förut och sa att kan inte komma hit och plinga lite när 6, vi kommer upp i 3000. 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. Helt fantastiskt. Helt magiskt. Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Tack för prenumerationen. Grymt jobbat. Skål. Skål. Jo, vad tänkte jag där? Jag doftade på färnötan. Jag var inne i något där. Jo, om vi... Tänker att vi har en Ancient Cave, 100 våningar. Du ska ta dig ner, längst ner. Längst ner i Ancient Caven så finns det en kista, kanske. Där det legendariska svärdet finns. Ligger där i kistan, liksom. Sen ligger det där i hundratals år, tusentals år. Och rostar sönder, sakta men säkert. Samtidigt som det droppar ner lite vatten uppifrån taket, liksom. Såna här stalaktiter eller vad det heter. Droppar ner i kistan. Blandas med det här. Sönderrostade legendariska svärdet. Det är då vi får den här drycken, tror jag. Med rostiga doften. Så legendariskt svärd i flytande form. Ja, skål för 3000 timmar. Och skål för ja, många tusen till. Skål. Smakar lika gott som man minns att det smakar. 3000 timmar. Vi kan väl passa på att titta också på vår RPG-film. Vi är värda det.
Vi brukar rulla den när vi har klarat av ett RP, men nu har vi ändå klarat 3000, då får vi titta på den. Vi rullar, och så hoppar vi in i Wild Arms igen sen efter det. Ska vi se. Tror att det här borde funka. Fin film. Det är några av de första spelen som vi körde igenom där som dyker upp i filmen. Ska vi se. Vi kan uppdatera dokumentet här sen när vi har kört en timme till. Har vi något mer? Fint med lite förnet. Vi hoppar tillbaka in i spelet. Vi hoppar tillbaka in. Ska vi se. Så. Tjoff. Den är riktigt fin den där filmen. Musiken är ju lite lånad från en av låtarna från Dr. Snuggles av alla tv-serier.
den passar så jäkla bra ihop med RPG-andet. Så den får vara med ibland. Okej. Okay. Så vi har kanske hittat... istället att det är senare i spelet. Vi behöver hitta något sätt att få tag i våran golem eller något annat för att ta oss över vatten. Jag tror vi kollade upp det, Hivan. Den som sjunger låten till Det är lång, lång väg är någon dansbandssångare. Var det inte typ... Nu kan inte jag dansband så bra, men vikingarna eller något? Men det var ett vikingarna, möjligtvis. Jag är superdålig. Jag kan blanda ihop det med saker också. Nej, inte Sjögren. Inte vikingarna då? Nej. Det är inte Kristi Sjögren. Det är någon... någon annan. Vi ser söderut. Behöver vi också golemen. Det är från Bors. Kan det vara Bors? Jag vet att vi har kollat upp det någon gång i alla fall. Jag kommer inte ihåg namnet. Nej, det är inte någon dubbare. Utan det var en dansbandssångare som... som gjorde låten till... och snaggels där. Om vi fortsätter undersöka den här viken här då. En till quest. Här har vi då. Har vi varit här uppe? Griffins har vi inte sett innan. Ah, paradisis. Fina är också, den här låten som vi spelar, Det är lång, lång väg. Den originalet är ju på engelska. The Travelers heter den. Den finns på engelska. Men Dr. Snuggles finns ju även på flera språk. Tyska bland annat, så det finns en tysk version utav den. Jag har inte riktigt hittat den bara. Det hade varit intressant att höra hur den låter. Det är lång väg, fast på tyska. Same. Här har vi varit, va? Jag tror vi har varit här. Ja, Dr. Snuggles musiken är fin där. Den originaltemat, eller originallåten, temalåten till Dr. Snuggles känner man igen. Men den här, Det är lång väg, hör man ju inte sången i någonstans i serien. Man hör bara musiken. Men den hela låten är ju jäkligt vacker.
This village has become a stop for the dream chasers going past the southern sea. Dr. Snuggles, jag har sagt det tidigare tror jag. Dr. Snuggles hade kunnat bli ett bra RPG. Jag tror att Dr. Snuggles hade kunnat bli ett Earthbound-aktigt RPG. Om man plockar element ur det. Andra serier tecknat eller otecknat som hade passat som RPG. De gåtfulla guldstäderna kanske. Kanske hade funkat. De gåtfulla guldstäderna har ju ett flygande, inte ett flygplan men någon form av flygmaskin som inte den är inte helt olik Epoch i Chrono Trigger, va? Epoch är väl en guldig fågelliknande flygmaskin i Chrono Trigger. Inte helt olik den maskinen som finns i Mysterious Cities of Gold. Det finns ett spel. De gåtfulla guldstäderna finns som spel, men jag tror att det är helt värdelöst. Det kanske vi borde spela någon gång då. Finns ett spel. Vi borde spela det. Bara för att se, testa hur spelbart det är. Det är ingen tokig idé. Jag vet inte vilken plattform det är på bara, om det är PC eller något annat. There's a cave to the south which leads to an ancient ruin. På tal om Ancient Cave. Det måste varit den vi hittade där. Okej. Se om de har något annat att säga. Children from the orphanage made up some story about messengers from the heavens. There is a cave. This mysterious cave is said to lead to the lost sacred land of the guardians. Vi är rätt ute. Det är här hit vi ska i alla fall. Rederiet, ja. Rederiet hade nog funkat som ett... Hade inte rederiet kunnat bli ett bra peka och klicka, kanske? Jag tänker mig det spelet vi spelar på Amiga lite grann, fast rederiet istället. Mordmysteriet på båten. Vad heter spelet? Cruise for a Corpse, fast rederiet istället. Och så behöver det ju inte bara vara ett mordmysterium, det kan ju vara... Handlingen ur rederiet liksom. Avsnitten. Cross the outer ocean, you can visit Old Man Sepet. Labbet är västerut. Labbet har ju varit det. Ingenting där.
Nej, vi är inte helt lost. Vi har hittat en grotta som vi vill in i. Men för att ta oss förbi efter grottan så måste vi ha... Ja, det var debatten i vägen. Så att förmodligen måste vi få tag i våran golem som vi inte riktigt vet var den är. Men vi ska se om man säger något mer i byn. Bygga ytterligare någon magi, tror jag. Fast det här är bara då, vanliga simpla magier. My little sister and the other orphans saw white wings coming down from the sky. Någonting har hänt här. Vita vingar från skyn. Någon form av valkyria eller något. Änglar. Ringar behöver vi nog inte. Här ska vi fylla på. Med 3000 timmar är vi uppe i då. Nästa stora mål får väl bli 3333, tror jag. Det är väl en jämn och fin siffra där. Eller ja, hur man nu ska se det. 3333. Då är vi liksom en tredjedel. En tredjedel till 10 000. Det var ett noll är också fin. 3210. Ja just det, vi kommer ju upp i några telefonmodeller där, ja. 3210. 3230 fanns det också, eller vad heter de? Det är några modeller där. ...3330 var det, just det. I can't really describe the ball of light that fell from the sky. It was to the northeast. Nordost. Ja, det är ju den där sfären de pratar om. Som vi var uppe i. Den kraschar ju någonstans i havet och vi har inte hittat den efter det. Så den är nordost härifrån. Said that it will wait for the Guardian Warriors and the Innocent One. Let's see. When the light became really big, I could hear it. It said that it will wait for the Guardian Warriors. En färnet för varje timme, ja. Då blir det högre risk att vi kommer att gå vilse här någonstans. Inget annat här. Där. Tack så mycket. 3000 timmar, ja. 3000 galna timmar. Alltså man har ju märkt det nu när vi har kört så många RPG att tidsuppfattningen är ju lite märklig. Eller den blir konstig. Man tänker liksom att 40 timmar som ett RPG, det är inte så lång tid.
Men samtidigt är det ju ganska, 40 timmar är ju ganska mycket. I genomsnitt är ju ett RPG 40 timmar ungefär, eller strax under det. Ja, hade man streamat liksom heltid, då hade man ju kunnat bränna av ett RPG i veckan då kanske. Eller? Där. Inte vi har så mycket mer här, vad fan, övervåningen? Nej. Känns inte som att de säger så mycket mer. Alla de pratar om caven söderut. Precis innan vi körde Retro Game Gauntlet så spelade vi ju mycket RPG. Då spelade vi ju RPG på helgen också. En del. Men nu tycker jag att Retro Game Gauntlet är ju en jäkligt bra... Det blir en jäkligt bra variation. Man kör RPG-spel. RPG-spelen är ju liksom... Som man kallar det, det är ju en väldigt... Det är stabila spel, liksom. Man vet vad man har för någonting. Okej, nu ska vi köra 2 timmar RPG. Det är väldigt avkopplande, man behöver inte fundera så mycket. Det rullar på, liksom. Och sen kommer Retro Game Gauntlet in och rör om i grytan där man aldrig vet vad man kommer att spela härnäst. Och ibland flyter de ihop när vi rullar fram RPG:n i RGG. Jag är jäkligt sugen på, vi ska ju dra igång spelandet i Retro Game Gauntlet imorgon också. Vi har ju rullat fram vårt första spel. Det ska vi börja spela imorgon, jag är grymt sugen på det. Jag är jäkligt nyfiken på hur spelbart det spelet är som vi rullade fram. Det såg ut att vara ett riktigt fint skitspel. Det tror jag blir klockrent. Förmodligen, jag tvivlar ju på att någon i chatten har hört talas om det där spelet heller som vi rullade fram. Så att det är ju ett sånt klockrent spel att spela i Retro Game Gauntlet. Det såg ju inte så tokigt ut heller när man tittar på det. Jag menar, vissa lägen hade ju till och med Mode 7 och grejer. Som i Mario Kart. Jag vet inte riktigt vad vi ska... Ledtrådarna i den här byn pekar söderut. Men går vi söderut så kommer vi inte förbi. Det är vatten i vägen. Vi måste hitta våran golem. Förmodligen. Har vi någonting? Kan vi... Vi är i kort same. I det lag då vi varit i. Det kan ju vara att det är en trigger här nu. Att när vi har pratat i byn, de har sagt till oss att gå ner till grottan. Att vi nu pratar med gubben utanför grottan och så säger han något där. Eller? Det är långsökt, men vi kan... Kolla kanske. Vi kan, innan vi gör det så kollar vi. Har vi, här har vi inte varit.
Det kommer inte förbi, okej. Den här leder till. Hammertail Sommerell. Det är jäkligt fint för Retro Game Gauntlet också, för att jag gillar att jag behöver inte fundera på vad jag ska spela för något. Utan det sköter Gauntleten åt mig. Jag tycker det är jättesvårt att välja vad jag är sugen på att spela nu. Supersvårt att välja spel. Så då är det fint när RGG-skumgeneratorn väljer skumma, märkliga spel åt oss. Sen får vi ju lite variation i RPG-resan också, i och med att vi spelar olika typer av RPG-spel. Taktiska RPG-spel. Action-RPG. Klassiska RPG:n. Vi är väl inne lite på att nästa RPG ska bli ett taktiskt RPG. Förmodligen Der Langrisser. Der Langrisser på Super Famicom. Okej, här går vi bara i land. Ska vi kolla här nere då? Och vi har väl en... Det är svårt att betygsätta RPG-spel för att de är så olika. Men vi har väl ännu inte spelat något jättedåligt RPG. Alltså vi har ju spelat... Vi spelade... Kolla listan. Alltså Burning Heroes som vi spelade. Det var inte jättebra, men det var inte dåligt heller. Det hade sina fina grejer så att säga. Burning Heroes. Sen kanske det inte håller att spela det spelet. Spela igenom det med alla karaktärerna. Men att spela ett varv eller två varv håller ju. Sen tänkte jag på det här taktiska spelet också vi stötte på. Galaxy Robo. Det är inte så superbra heller, men det var inte dåligt. Soundtracket var ju det kortaste laget. Hela soundtracket var 10 minuter långt eller något, men... Precis, och så några skumma action-RPG också. Gunman's Proof. Lite Zelda-aktigt. Här är till höger om den mystiska caven. Vad har vi här? Så de flesta RPG-spelen vi har spelat har ändå haft sin tjusning. Lord of the Rings på Super Nintendo som fick 5 poäng av 100 i Super Play, var det va? Super Power? Super Play? Lord of the Rings var spelbart, det var fint tyckte jag. Värt mer än 5 av 100 poäng. Ja, vad vet. På tal om Zelda. Okej, en ocarina. There's a memo located under the ocarina. The Giant's Ocarina. We'll call the registered golem to the controller's location. The existence of Holmcross. The successor to the golem.
which was built during the battles of 1,000 years ago, has been confirmed. Someday an active golem will be excavated. Holmcross. Krossa holmen liksom, krossa vattnet, eller? Det är väl det vi ska göra med den. Okej. Kan vi... Där har vi det. Ocarina, det är Summons Golems. Precis vad vi behöver. Får läsa böcken också här. An old diary. Deep inside a heavily sealed ruin, I found a small life trying to hibernate. I don't know how important this will be to my studies of ancient remains, but I will take this little life to the outside world and dedicate this short life of mine to it. Okej. Okay. Det är samma då. The forbidden life that stepped into the realm of the gods. Is this a result of the legendary battle with the demons? Distorting people's minds, making fools of their lives. The realm of the gods we should have not tread. This little life is from the time of legends. This little life uses the forbidden powers as if it were a toy. Life. Man har pratat om The Chosen One eller något sånt också och refererat till Cecilia, så det här kanske har något med Cecilia att göra. Fast det här låter märkligt. This man-made child grew up among us. Surprising, this child knows what pain is, although he was built as a weapon. Robot? Maskin? This child is more human-like than anybody else I know. From this day forward, this will be my grandchild. His name will be... His name. Är det Rudy? Kan vi använda den nu? Man kan summorna med den. Men inte här. Förmodligen ska vi göra det på andra sidan. Borta vid vattnet där, eller vattenövergången. Så vi tar oss till byn, savear, och så tar vi oss ner sen. I samma har vi inte sett, eller har vi det? Testa den här Rainbow. De här skogsfighterna får mig att tänka på Final Fantasy 9, tror jag. Åttan också kanske. När det är skog runt omkring så här.
var det som. Och sen på tal om fina saker i RPG. De flesta RPG-spelen innehåller ändå fin musik också. En anledning till att jag började spela RPG-spel var just för att jag hade lyssnat mycket på RPG-spel, eller lyssnat mycket på soundtracken till många RPG-en, men aldrig spelat spelen. Det känns jäkligt fint nu när vi har spelat en hel del att jag kan koppla musiken till händelser liksom. Man kan koppla musiken till saker som händer i de olika spelen. Till Mittebyn. Vi skulle kunna teleportera oss, men skitsamma. Ja, precis. Vi har 99 potions. Eller 99 av mycket. Bra musik kan ju förstärka ett RPG-spel riktigt jäkla mycket. Så finns det ju en risk att det kan gå åt andra hållet också. Lite sämre musik. Men vi har inte stött på något spel med helt värdelös musik ännu, va? Burning Heroes var inte superbra, men inte superdåligt heller. Och Eternal Filena var inte så dåligt som jag trodde att det skulle vara. Det var ändå ganska fin musik, men de hade inte använt så många instrument i musiken, så att säga. Favoritmusikaliska ögonblick. Och det du inte hört innan. Det är svårt. Det är svårt. Jag gillar musiken i Lufia. Lufia 2. Jag tycker den passar så jäkla bra ihop med spelet. Speciellt i slutet när man slåss mot de sista bossarna uppe i skyn och hela den där flygande ön håller på att krascha neråt och man springer runt där och ska försöka på den där kraschande flygande ön att inte krascha ner mot stan där man är ifrån liksom. Musiken i Lufia 2 också, om vi återkommer till det. Ancient Cave i Lufia 2, bossmusiken när man slåss mot sista bossen i Ancient Cave. Jag svettas nästan när jag hör den. Svettas nästan när jag hör den musiken. För då när vi gick ner i Ancient Cave. Ancient Cave funkar ju som så att du kan inte spara någonstans i den. Det är 100 våningar och du måste ta dig ner i ett försök. Och vi kom ner dit efter 10 timmar. Vi hade haft igång Super Nintendo i 3 dygn. Spelat några timmar, sen haft på den hela natten till nästa dag.
Och så i 3 dygn. Och det 3:e dygnet nådde vi ner på något mirakulöst sätt. Kom fram till sista basen. Vi hade en plan. Och jag skulle knappa in planen liksom med mina fingrar. Och jag darrade liksom. Jag fick säga till mig själv liksom, okej, tryck uppåt. Tryck på B. Tryck på A. För att inte trycka fel. Och så lyckades vi ta den jäkla bossen med minsta möjliga marginal. Minsta möjliga marginal. Du ska klara den bossen. Du har 3 turns på dig att besegra bossen och du måste göra så mycket skada som möjligt. Det var mycket taktik där. Då har vi sparat. Då tar vi oss ner till grottan. Ska vi förresten? Det finns en save inne i grottan också. Vi tar oss dit. Jag tänkte vi hinner kanske inte så långt om vi ska hålla på till 7 idag ungefär. Men vi kan ta oss till grottan. Det är så lake. Där ska vi ju förmodligen använda den här golem-framkallaren. Precis, i Lufia 2 hade man ju sitt party med 3 gubbar. Eller 4. 4 gubbar. Sen hade man ett monster också som levde sitt egna liv lite grann. Men det är svårt det där med andra musikaliska fina ställen. Det finns så många. Det finns pampiga fina kartlåtar. Det här spelet har ju en fin kartlåt, men det finns så många. Svårt att plocka ut någonting enstaka bara. Final Fantasy-musiken har ju fin musik rakt igenom. Sen har kanske inte Final Fantasy, alltså, har Final Fantasy något som sticker ut. Det är stabila, fina låtar, men de har sin, det är samma stil lite grann ändå på allt. Treasure of the Rudras. Jäkligt fint soundtrack. Jag gillar sista bossmusiken i Treasure of the Rudras. För att Rudras är ju ett spel där man har, du spelar ju 3 scenarion med 3 olika partyn. Varje partyledare har sin egna huvudlåt så att säga. Sitt egna tema. Och när du kommer till slutet av första partyts scenario, då får du höra en egen bossmusik. Andra partyt, en egen bossmusik. Tredje partiet, en egen bossmusik. Och sen när du har klarat alla 3, då kombineras de 3 ledarna ihop med en ny ledare. Så att du har ett party med de 4 ledarna och ska klara det scenariot. Och när du kommer till sista bossen i det scenariot, så har den en massa olika faser. Och den allra sista fasen har en väldigt fin låt där alla 4 karaktärernas huvudteman kombineras. Det tyckte jag var jäkligt fint. Man fick ihop alla fyra låtarna i en och samma.
Lord of the Rings på Super Nintendo har ju också ett jäkligt, alltså jäkligt fina låtar. Tyvärr är inte det soundtracket så långt. Det finns inte så många, det är väl bara 5-6 låtar i hela spelet. Men de är ganska långa och fina. Final Fantasy 7 var ju inte ett av mina favoritspel, men jag minns en låt som jag som etsar sig fast lite grann där. Är ju han hunden, vargen, vad heter han? Lejonet? Simba? Nej. Jag vet inte vad han heter, Lejonet i alla fall. När man såg att han, när han träffade sin farsa som var förstenad var det, eller något sånt, uppe på i bergen där. Jag minns inte handlingen riktigt, men det var jäkligt fint med musiken där. Jäkligt fint. Det är förmodligen det bästa minnet jag har av Final Fantasy 7. Där får jag lite gåshud när jag tänker på den scenen där, uppe på berget. Nanaki. Jag får med att hans farsa var förstenad inne i, eller uppe på berget där, och han fick reda på att hans farsa hade, han trodde väl att hans farsa var en inkrygg liksom, som hade flytt vid något tillfälle och lämnat andra i sticket, men så fick han reda på det här att farsan där hade offrat sig på något sätt för att rädda de andra. Till och med Final Fantasy 7 har fina grejer. Trots att jag själv totalt sågade spelet, tror jag, när jag spelade. Där var det uppe. Oops. Okej, där kommer vi inte över. Kan man... Nej. Vad tusan, vi måste nog gå åt höger. Det blir ju lite intressant att följa vad de kommer att göra med Final Fantasy 7 Remake i nästa steg där. Om nästa spel blir likadant eller om de gör något nytt sen. Den första delen utspelade sig väl bara inne i stan liksom. I nästa spel så borde ju allting öppna upp sig så man kommer ut på hela världskartan på något sätt. Om de nu gör på det sättet. Jag hoppas som sagt att de på något sätt blandar in... Det hade varit häftigt om de blandar in Ultimesia från Final Fantasy 8. Det hade varit så oväntat men ändå vackert på något sätt. Jag vill ta mig upp till sjön och se om vi kan ta oss förbi där nu innan vi rundar av för idag. Sen finns det ju många det finns väl flera musikaliska ögonblick också i RPG-spel, alltså att det faktiskt är någon musikalaktig grej. Final Fantasy 6 när man är inne i teatern där till exempel. Final Fantasy 9 är ju väl också lite sådana moment. De brukar vara ganska fina. Final Fantasy 8
8 hade väl någon bal man var på. Final Fantasy. Ja. Earthbound hade något fint band som spelade. Tales of Fantasia, då satt kompositören till spelet och spelade piano i någon liten Thieves Guild eller något. Det var vackert. Just det, här har vi saven. Vi tar saven och så går vi ändå ut och tittar. Vad som händer där. Precis, det blir kombinationen av musiken. Man hör musiken och så ihop med något väldigt fint, något fint eller något starkt i spelet. Det blir en jäkla skön känsla när de lyckas kombinera det där. Det kan ju vara någon tuff bossfight liksom, någon kul boss som man möter och så hör man bossmusiken spela samtidigt, eller någon som dör i ett spel eller något sånt. Eller en sån här fantastisk kartmusik som vi hör nu. Man blir bara på glatt humör så fort man kommer ut ur en grotta så här. Hör musiken. Okej, kan vi trolla oss över här nu? Aha! Aha! Vi har väl kvar den där rackaren, har vi. Då borde vi kunna teleportera oss runt på kartan till de olika städerna och även summorna golemen. Dead Sanctuary. Vi kan bara se vad de... Aha. Ja, vi har en sån här vattenkastare. Inte den. Pottan. Pottan tar oss förbi här. Då har vi nog grejerna. Vi ska inte dit idag tror jag. Jag tror att det blir ett bra ställe att runda av på dem. Då har vi saven på andra sidan vattensjön här. Sjön. Vi kan ta golemen in hit. Dead Sanctuary. Som kanske leder oss till de här Guardian Lordarna som de pratar om. Vi är på rätt väg. Bra med framsteg. Okej. Vi tar och hoppar hit. Tjoff. Då fyller vi på. Vi skrev upp, vi skrev in en timme där förut på räknaren. Så en timme till. Håller oss upp på 38 timmar på detta spelet. Och vi är uppe i 3001. 3000 och en etta. Tankar vi in det här också. Jag har kört 19 streamar på detta spelet. 36, 37, 38 sa jag. Min gissning på det här spelet är 42 timmar. Jag tror att det är längre. Kanske. Vi får se också om vi får ta oss till månen eller inte. De har inte pratat om månen så mycket nu. De pratade om månen lite i början av spelet, men inte nu på ett tag. Se om jag hamnar där. Så.
Det här spelet fortsätter vi med i början av nästa vecka då. Imorgon kör vi Retrogame Gauntlet klockan 10. Börjar att spela första spelet där. Vad heter det? Versus Collection var det va? VS Collection på Super Famicom. Såg riktigt fint ut. Det blir kul att utforska. Så, uppdaterat och klart. Vi kan väl ta och rida över till Hivan tror jag, som ser ut att ha dragit igång med... Jag tror att det är något peka och klicka. Vi tar och rider över dit. Tack så mycket för ikväll. Grymt att vi har nått upp till 3000 timmar. Riktigt jäkla fint. Det kommer bli många tusen till. Tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Så kör vi nästa gång igen. Ha det fint.